afton allesammans och varmt välkomna tillbaka till Rask ska ni vara. Det var ett tag sedan nu hörni som jag släppte en video. Och den här videon som jag kommer släppa idag tänkte jag släppa redan för flera dagar sedan, men sen har det bara inte blivit så. Och det vi ska prata om är helt enkelt Olof K. Gustafsson. För det var länge sedan som vi snackade om Olof på kanalen och nu har det ju minst sagt hänt lite grejer. Och för er som har missat det så släppte ju Clue en video för några dagar sedan där han berättade att han skulle ha släppt en intervju med Olof. Den kommer tyvärr inte komma för att Olof har blivit tillfångatagen utav polisen. Och det visar sig senare i den här intervjun att det ska vara för skattebrott. Han intervjuar ju Svetlana då. Och hon är ju känslomässig och hon blir lite ledsen sen och sådär. Och sen vet jag, alltså grejen är så här, kontentan av den här videon kommer väl vara bottom line så här: är det på riktigt? Sitter Olof i fängelse? Eller häktad, säger man väl. Eller är det bara fake? Alltså Svetlana gråter ju och sådär. Men sen så ska man också veta att om det här är fake så drar ju Olof in Svetlana på grund av att han själv inte har någon trovärdighet kvar längre. Men så det är ju faktiskt så att Svetlana stod ju med i Marbella och ville ju ha in Krippa och Jocke och alla dem så att de skulle kunna äta och dricka och skåla tillsammans. Och då som jag ser det finns det lite två alternativ. Antingen är det så att Svetlana, alltså där pratade om situationen i somras när hon vill äta och dricka och skåla med Jocke och Kripp och dem efter att Olof och Elobo hade åkt runt Jockes hus som små barn och tutat, och sen när de går ut och ställer sig så kommer de inte längre, såna här barnfasoner och grejer. Kom in, sätt er och ät och drick med oss och så vidare. Så antingen så känner hon inte till vad Olof gör och hur han pratar på nätet och så vidare. Eller så är hon ju med på det. Liksom. Alltså hela den här grejen. Eller så är det så. Men det verkar inte så, för att hon säger i videon att Olof likes to talk bad about people. Nej, det var inte så hon sa. Just det. Olof likes to talk in a rude way. Så. Och det innebär ju att, för hon sa det så här: I don't know Olof like you do from video. I know in video he like to talk rude, så här säger hon. Vilket innebär ju att vittna om att hon vet vad Olof har för sätt i sina videos. För då säger hon med andra ord att han är inte så här bakom kameran och så vidare. För att alla har ju då undrat, vad tycker Svetlana Gustafsson egentligen om att Olof K. har kallat mördade mammor för hora? Bjudit med 16-åringar för köp och prostitution utomlands. Och så vidare och så vidare. Det hade varit intressant med en follow-up-intervju från Clue. Med Svetlana Gustafsson kanske, där han ställer de frågorna till henne. Men jag vet inte fan. Men intervjun är med Svetlana i alla fall. Och då menar hon så här, först så tog Olof och först så det, skulle han få sitta bara ett tag och sen ett tag. Sen helt plötsligt fick de veta 2500 years. Like Osama bin Laden. Hörrni, ni måste ju för 17 lyssna på min podcast också. Kusligt, rysligt och mysigt finns överallt där poddar finns. Spotify, Apple Podcaster, Podme, Podbean, Podhit, Poddit. Där du lyssnar på poddar finns kusligt, rysligt och mysigt. Om övernaturligt, spöken, aliens, ufon, historia, mord, brott, straff. You name it, I got it. Det finns någonting för alla. Så det skulle betyda otroligt mycket för mig om ni vill hjälpa mig genom att lyssna på min podcast. Nu fortsätter videon. Då menar jag att han ska få 2500 år i fängelse. Jesus hade väl inte ens fötts än för 2500 år sedan. För 2500 år sedan så var det flera hundra år kvar till Jesus skulle födas. Krubban i Betlehem. De här tiderna, nu vet som man bara, det enda som finns kvar, det är sten från den tiden. Så länge har det gått. Smacka på 460-70 år på det. Så har du fått tiden då som Olof K. Gustafsson ska sitta i fängelse.
Och jag vet att i USA, för det är dit de vill ha honom. Det ska vara på grund av skattebrott i Marbella. Så ska de ha honom till USA. Trots att han är en svensk medborgare. Jag vet inte hur det funkar. Men sen så är det så att en dom meddelas väl inte innan en rättegång. Hur kan han ens veta hur länge han kommer sitta innan rättegången ens har skett? Det är väl skumt. Så här, ja, men jag kommer få 2500 och hur fan vet du det om du inte har dömt sen nu? Så det är lite skumt som inte går upp. Jag vet inte hur det funkar i Spanien. Liksom. Men hon säger ju samtidigt att det inte är där han ska fängslas. De vill skicka honom till USA. Det innebär att de vet ju inte med garanti om det ens kommer bli så än. Men det de vet med garanti är tiden som Olof ska sitta. Det vet de alltså redan innan han ens har fått straffet och innan de ens vet om han ska hem till Sverige och han blir kvar i Spanien eller om han ska till USA. Men brottet begicks i Dubai. Det är jag vet inte hur fan det funkar. Men i alla fall, så här, om man tar seriemördare, Richard Ramirez, Night Stalker, som under 80-talets Los Angeles på nätterna åkte runt narkotikapåverkad och lyssnade på AC/DC och bara spontant, vilket hus ska jag bryta mig in i och mörda någon och ta prylarna så här. Inte ens han fick väl 2500 år. Men sen så är det också så att Olof har ju suttit och stoltserat med hur good guy han är. Det är inget kriminellt och så vidare har han ju sagt. Och sen har han ju också stått till med att det är inget two-faced shit. Så även där har väl en grej visat sig vara kanske lite two-faced shit. Men jag tänkte vi ska googla lite. På brott och straff. Plats 5, Dudley Wayne i USA, 10 000 år. Plats 4, Darren Bennell, Ford Anderson, 11 000 år. Och så vidare och så vidare. Så att Olof ska alltså vara in league med... Han ska alltså riskera... Jag antar att det skulle hamna på listan över typ världens längsta fängelsestraff eller 2500 år för skattebrott i Dubai eller pengatvättsbrott. Här tar vi ett exempel då. Green River Killer i USA mördade 71 kvinnor mellan 82 och 1998. Han dömdes i USA till 49 livstidsdomar, 48 av dem utan chans till villkorlig frigivning. Och utöver det då plus 480 år. Så att om man var 49 livstider, säg att en livstid är 100 år. Då alltså 490 år plus 480 år. Så att 1000 år fängelse då. Och den karl har mördat 71 personer. Olof har inte mördat någon. Men alla de här straffen som är så här långa, det är folk som har gjort bra, mycket mer avskyvärda saker. Så. Samtidigt kan ju det vara en teknik av Olof så här, samtidigt att dra till med det för att så här, hur trovärdigt är det? Varför skulle jag säga det om det inte är sant och vem skulle tro det? Därför kanske folk måste tro att det är sant. Eller så är han så delusional att han tror att folk bara sväljer det rakt av. Eller så är det så att Olof kommer om en månad och bara, oh, det var ett PR-jippo. Så här. Som alla andra gånger han har gjort så här, PR-jippon eller vad fan det nu kan vara. Men aldrig en enda gång är någonting jag vill pusha eller någonting. Vilket, då faller ju den säger, vad vill du liksom så här, for what? Vad var PR-knepet till för? Liksom, vill du pusha någonting eller vill du bara att folk ska tycka ännu mer illa om dig? För att, baserat på de här videosarna där folk analyserar och tycker och tänker saker om Olof baserat på vad han själv har sagt så framstår han ju inte som en sockerpojke som man vill ha att göra med precis, utan han framstår som en bitter och otrevlig besserwisser liksom. Så jag vet i fan, hon säger också att Olofs far blev gripen och att Elobo blev gripen. Sen säger Klo också vidare att han know for a fact att Elobo är frisläppt. Jag vet inte. Tror jag att det är sant? Eller tror jag inte att det är sant? Alltså, så här, den där videon Clue visade som han hade fått skicka till sig när poliserna raidar. Det ser onekligen ut som Olofs garage där han tidigare har gått och pratat videosamtal. Liksom. Men det kan ju också vara utstuderat av Olof att gå runt där så att folk senare ska kunna pussla ihop pieces. Han kan ju lika gärna lika gärna leja ett par skådespelare liksom. Nu riggar vi kameror här och sen ska ni komma in och se och så liksom. Det är inte så svårt. Så att jag vet det fan. Antagligen så det känns ju väldigt
Om det är sant så är det ju helt jävla otroligt att han kan få ett så långt straff, att han vet hur länge han ska sitta innan han ens vet i vilket land han ska sitta, framförallt innan han ens har innan det har varit en rättegång liksom. Och vart ska den rättegången ske? Jag vet inte, är han svensk medborgare, är han spansk medborgare, är han amerikansk medborgare eller Förenta Arabemiraterna? Jag vet inte, jag har ingen aning. Men det var min lilla analys av vad jag tycker, tänker och tror baserat på det vi har fått höra och se av klutten. Det är inte jag som fiser. Världens längsta fis. Hörrni, nu ska jag åka hem och klippa ihop den här till er. Det var trevligt att råkas. Det var länge sedan sist. Jag hoppas att du trycker på prenumerera, tummen upp, och sen hoppas jag att du lämnar en kommentar med vad du tycker, tänker och tror. Är det här på riktigt eller luktar det lika mycket skit som jag kanske tycker, tänker och tror?